Hej och välkommen till Plugget för Plugget Online. Jag tänkte skulle prata lite grann om enhetsomvandlingar. Någonting som kan vara ganska krångligt faktiskt när man ska göra om från en enhet till en annan. Då gäller det att göra om längdenheter, exempelvis från decimeter till centimeter och sånt. Då brukar det gå ganska bra, men då man ska göra om kvadratenheter, alltså då du upphöjt till 2, eller kubikenheter, då brukar det strula till sig. Och då gäller det att hitta någon liten sån här kom ihåg-regel som gör att man själv kan fixa det här. Och en sak som är jätteviktigt, man ska aldrig ha bråttom när man gör om enheter, för då blir det oftast fel. Och att man ska ta det metodiskt och steg för steg sådär. Och jag har en liten kom ihåg-regel. Jag brukar tänka så här, att om det skiljer 10 i de vanliga enheterna, som exempelvis om jag nu har en decimeter, ser ni här på linjalen. Om jag har en decimeter och där går ju då 10 centimeter, då kommer det finnas ett mönster. Så exempelvis, om jag har en decimeter, jag vet att det är lika med 10 centimeter. Då när jag ska göra om en kvadratdecimeter, alltså en sådan, det här är en kvadratdecimeter, och jag ska kolla hur många kvadratcentimeter det går på den, så är det som så att då går det faktiskt 10 cm i den riktningen och 10 cm i den riktningen, och då kommer det visa sig att det går 100 stycken kvadratcentimeter i den här kvadratdecimetern. Om jag sen istället går upp och tittar på en kubikdecimeter, en decimeter upphöjt till 3, ursäkta, så ser jag en sån här, en kubikdecimeter. Det är en tredimensionell sak, va? Och då ser man att en sida så här, en kvadratdecimeter, den innehåller ju 100 kvadratcentimeter. Men tittar man även åt det här hållet så finns det ju 100 till där. Alltså det blir 10 gånger 10 gånger 10. Det kommer att gå 1000 stycken såna här små kubikcentimetrar här. Och en kubikcentimeter, den är ju hemskt liten. Den är ju till och med mindre än den här lilla tärningen. 1000 stycken sådana skulle du gå plocka in i den. 1000 stycken alltså. Och då ser ni här nu ett mönster. Att om det skiljer 10 mellan de vanliga, de här enkla enheterna, så kommer det att skilja 100 mellan kvadratenheterna och 1000 genom kubikenheterna då. Det här gäller alltså om det skiljer 10 från början. Och det finns ju fler sådana förhållanden. Exempelvis om vi tar meter, en hel meter här, var hela linjalen, och tänker jämföra det med decimeter. Det går 10 decimeter på en meter. Det kommer att gå 100 kvadratdecimeter på en kvadratmeter. Va? En kvadratmeter, den är ju stor, den är en meter i alla riktningar så här. Och det kommer att gå 1000 stycken sådana här kubikdecimetrar på en kubikmeter. Så försök att hitta egen liten kom ihåg-regel. Det här är min kom ihåg-regel. Den funkar jättebra för mig.